Hej allesammans. Hej allihopa. Nu är vi en bit in på Kickstarter-kampanjen och vi behöver hjälp med att dela detta. Jaja. Alltså vi fler på att veta att vi vill göra radio med Vietnam. Jaja, som sagt, det har gått jättebra. Tack så mycket alla ni som har delat och hjälpt tack, oss. Stort tack. Och vi behöver fler delningar. Dela gärna med, vad betyder medvetna val för just dig? Ja. Och, lägg en liten kommentar innan du delar. Ja, precis. Och då tänker jag också att berätta också hur du har stöttat. Du har kanske kommit med tips, idéer. Och vi har fått jättemånga bra tips på både ämnen och på gäster. Mm-hmm. Och vi har också fått en massa backare som det heter då på Kickstarter. Mm, precis. Och vi behöver fler backers också. Så att man kan bidra med precis vad som helst i stort sett. Allt ifrån en liten summa till större fördefinierade summor som är kopplade till olika typer av gynnare. Precis, ja. Men som sagt, det är så mycket ni kan. Facebook, LinkedIn och Snapchat och allt ni har det för någonting i sociala medier. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej.